Att det står en skylt där det står mitt namn på, som någon har lagt ner tid på att göra. Det är så himla, man blir så glad. I kväll ska jag köra Jump av Van Halen. Det här är en härlig arenalåt, just för att introt är så maffigt. Alltså bara där vill man ju bara börja hoppa liksom, innan de har kommit Jump. Och jag hoppas att jag kan få publiken att hoppa i kväll. Dags för Minna. Krama henne. Dags för Jump. Minna, arenan kokar fortfarande. Juryn, vad sägs? Ja, när man är gammal nog att ha varit med när det begav sig på den här tiden när Van Halen var ett vitalt band, så känns det här ganska platt. Däremot så får du stilpoäng för mixtativet och rockpåsarna. Okej. Ja, Minna, jag tyckte du gjorde det här helt okej, för det var första gången i en arena. Men du är inte lika het som du brukar vara, för jag tyckte du saknade den här extra glöden som du brukar lägga in. Sångmässigt så var det bra. Så får du få ett okej för mig. Ja. Nu kommer jag, för jag ska något positivt. Du ser ut som en gudinna och det är ball och sådär. Det ser häftigt ut. Den här låten är skriven för arenor och då borde ju taket lyfta. Och det tycker inte jag händer faktiskt. Och för du levererar inte röst eller scenmässigt på det sättet. Mer energi, och belöningen blir inte mer än ett bokmärke hos tandläkaren för mig. Sorry. Ja, tuffa tag, men nu ska vi ha ett litet förhör här, Minna. Ja. Hur ska man göra Jump då, Andreas? Du som började med kritiken. Det var lite för ivrigt. När man vill för mycket kan det bli fel också. Ibland är det bra att hålla tillbaks lite och känna sig trygg i musiken. Det här är en bra melodi och bara ta ett steg tillbaka. Ja. Det är rock'n'roll det också. Känner ni den här kyliga stämningen nu, dom mot oss? Märker ni den här inne? Och då frågar vi, vem håller ni på? Håller ni på juryn eller håller ni på Minna? Tack så mycket, Minna!